Okej hörni, då är vi tillbaka på kanalen. Okej, idag är vi återigen i Trosa. Vi tog bilen från Stockholm cirka en timme hit. Och nu är vi här i Trosa på Skogsmissarna. Planen för dagen är här med två goda vänner, Mr. Malta. Och ny på kanalen. First time on the channel, Mr. Jake. Vad heter det, Jakob Olsson. En stor profil inom transplant skulle jag vilja säga. Tagit online business med Storm skulle jag vilja säga. Och vi gör det jävligt bra. Ja, tack. Så idag är vi här på gymmet idag och vi ska krossa allihopa. Den största anledningen varför vi är här idag är för att den här killen ska försöka toucha 80 kilos hantlarna. What? What the fuck? I bröstpress. Det är så där ser de ut. Fan, så där är mitt huvud. det är helt sjukt alltså. Så jag fattar ingenting. Hur kan du vara så stark? Nej, jag fattar inte heller. Man känner sig så jävla svag när man ändå... Jag har inte kommit hit än. Vi ska pray bara. Vi pray to the gods. Så det ska bli sjukt kul att bevittna. Vi kommer att pusha Christian till hans absoluta peak. Och göra till honom presterar så bra som möjligt såklart. Jag har börjat med mitt schema. Ett powerlifting-schema. Så jag kommer köra på det. Och det kör jag för att du kan bli så stark som möjligt. Det är designat och uppgjort av Jonathan Bengtsson. Tack, shoutout till dig min broder. Och jag ska köra rygg, sa du, eller? Jag kör bara rygg. Du kör bara rygg. Ingen matchar varandra här idag. Nej, så. Men vi är här tillsammans, alla kommer köra olika grejer. Nu kan vi vara här för att pusha varandra till det bästa. Okej, vi värmer upp så kör vi. Yes. Go, thanks. Okej, så Christian känner du igen sedan tidigare ju. Men vi har ju en ärofylld gäst med oss idag också, Jakob. En ännu mer ärofylld. Ja, 100%. Fuck Christian. Alla vet vem det är idag. Han har ju skägg också. Exakt. Mycket bättre skägg. Men tänk så här då. Jag tar bara någon minut. Pratar med kameran, mina tittare. Vem är du? Vad gör du? Ja, bara en minut. Ja, men Jakob Olsson. Du har freestyle eller bara? Skåning som bor i Stockholm. Jobbar som PT. Online coach. Riktig nörd med kost och träning. Jag brinner verkligen för det här. Att bara allt det här med anatomi, hur allting funkar. Och bara brinna för att lära ut om det. Tävla inom fitness, kört mycket inom mäns fysik, nu ska jag gå över till classic så jag måste lägga på mina kilo så jag kommer upp till nivån med de här grabbarna. Bygga benen. Vad sa du? Bygga ben. Ben är mina bästa. Men fan, jag drog baksidan nu förra veckan så nu kör jag lite rehab. Men ja. Ja, kul alltså. Lite snabbt om mig. Ja, det är svårt att komma på när man ska prata så här. Det räcker så. Jag kan tipsa er om du vill ha grym inspiration till den träning och lära er ett annat om träning så är Jakob the guy att följa. Sjukt kunnig kille, sjukt trevlig kille, sjukt inspirerande kille. Så gå in nu, följ hans Instagram right here så kommer ni må bättre av det. Bästa. Ja, men tack. Okej, så som jag sa tidigare då, så kommer jag köra igång mitt träningsupplägg nu då. Nytt träningsupplägg, styrkelyftupplägg. För att bli den starkaste versionen av mig själv. För jag har lärt mig det att genom åren så är det som bygger styrka på riktigt är volymträning. Och det som är i mitt schema nu är höga volymer. Och det är mycket en variation av olika basövningar som kommer att göra att de pushar dig till gränser som du kanske inte vanligtvis gör. Och på så sätt gör dig starkare också då. Så, i dagens pass har vi en liten skön mix av övningar. Vi har, till att börja med har vi pausmark, vi har vanliga marklyft, vi har pinbänk, vi ska visa er lite senare. Vi har triceps, baksidor och pull-ups. Så en ganska skön mix av övningar som vi kommer köra idag. Och allt det här är då för att göra mig så stark som möjligt. Och där kombinerar jag med otroligt mycket mer mat än vad jag brukar käka. För att bli stark som möjligt och gå upp i vikt. Och så kommer jag köra det här programmet nu i minst 6 veckors tid. Och så kör vi en maxning efter det då. Så jag är sjukt taggad. Ni kommer få se alla övningarna idag. Så ja. Det lät som ett riktigt softpass som man kör med boysen. Ja, det är så när man är 16-17 år teamet bara, vi kör det här. Lite mix av allt det roliga man kan. Men ja, så det blir nice. Vi kör igång. Okej, så dagens första övning på programmet idag då är mark. Två olika varianter. Vanlig marklyft och pausmarklyft. Varför man kör pausmarklyft är för att man vill bli bekväm i den positionen i lyftet där det är som absolut jobbigast. Så någonstans under knäna är det där de flesta strugglar och de flesta också har sin weak point. Så man vill pausa rörelsen där, gör kroppen bekväm i det obekväma läget för att kunna sedan bli van vid det och ta sig ur det läget snabbt. Jobba på sin explosivitet från det läget då. Så det man gör är att man kommer upp
upp från botten, pausa halvvägs och sen explodera upp då. Ganska låga reps, tungvikt, så är jag på sin explosivitet. Så om du inte har provat pausmark förut, lägg in det i ett schema. Jag garanterar det kommer hjälpa dig att ta dig förbi din weak point och du kommer att kunna ta dig längre fram i din träning också. Paus för 80 kilo samtal. Ja, exakt. Det här är något som Christian jobbat hårt för under, jag tror nästan att han började träna egentligen. Att en gång kunna pressa 80 kilo, det är helt sjukt alltså. Vad är nu idag? Vi datum är idag, jag vet inte vilken datum det är idag, men skitsommar, idag är dagen det händer. Och ni kan få se det här live. Eller en vecka senare, men ja, det vet jag fattar med mig. Jag blev röd, ja. Lite. Blev jag? Lite. Nej, vad sjukt, bre. Fyra fucking reps. Ja, nu tappar jag. Okej, hörni. Så, vi är klara med första övningen. Marklyft. Svetten rinner som fan. Det är lite varmt idag här på gymmet. Och dags för övning nummer två då. Det kommer vara pinbänk. Vi kommer köra med det här blocket som jag har här. Tanken med det här är att rörelsebanan kommer bli lite kortare än vanligt. Varför man gör detta och syftet med det här är att jobba på din utlåsning. Få en stopp ungefär en sån bit från bröstet. Explodera upp. Återigen jobba med din explosivitet. Och som sagt jobba med utlåsningen då. För ofta samma sak som med marken som med bänken då, så har du alltid punkter i ditt lyft där det är jobbigare för dig. Vissa har svårt att komma upp från bröstet, vissa är halvvägs upp. Alla olika sticking points. Men det här är en övning som hjälper dig att bli starkare från mellersta läget upp toppen då. Så en skitbra övning. Återigen, om du inte har provat detta så prova det. Du behöver inte ha en sån här block, det är bara extra. Funkar lika bra med såna safety racks. Att lägga dem typ en sån bit från bröstet bara. Och så är det samma sak som gäller då. Så först kommer vi göra en tung singel här. Sen kommer vi gå ner ytterligare och köra 4x4. Så häng med. Okej, så i mitt program då så har jag alltid en eller två basövningar per pass. Och så har jag typ tre stycken, fyra stycken kompletteringsövningar som är gjorda att stärka upp de andra övningarna då.
Så en av de kompletteringsövningar som jag har i mitt program idag är bakställlår. Och då har jag, tror jag, 4x12 på valfri bakställlårmaskin då, eller övning. Och då kommer väl den här idag då. Det är en hamstring variant. Det jobbar med ett ben i taget då. Varför vi kör bakställlår i våra pass är för att det är en muskel som är jätteaktiv i vårt marklyft. Och jag har verkligen märkt skillnad på det. Att när jag stärker upp min rumpa, när jag stärker upp mina bakställlår och framförallt min core. Så mina basövningar, de flyger till taket alltså. Och det är något som jag har tänkt på när jag var lite yngre, att stärka upp muskeln som är runt den stora övningen. För att tänka på att inte bara köra marklyft utan köra också övningar som stärker upp ditt marklyft. Som bakställlår. Så därför kör jag den nu då. Så jag kommer visa hur jag gör den här övningen. Jag ska bara kolla på hur det ser ut då. Hela vägen upp, hela vägen ner. Kör en kort paus på pennlagget. Sakta nu. Här är det ganska lätt vikt. Vi kan hålla kontrollen hela tiden. Jobba med rätt muskler hela tiden. Till alla er som tror man kan bli svettig när man stryker och tränar. Bro, seriously. Jag säger bara så här då. Kör era basövningar, prioritera era basövningar. Kör dem tungt. Kör dem med rätt typ av volym som passar dina mål. Så kommer du svettas som en jävla gris alltså. Så jag har kört nu på siffror idag som är ganska långt från mitt max. Men fortfarande extremt ansträngande eftersom man gör dem med höga volymer. Återigen vill jag bara poängtera det och verkligen göra det klart för er som kollar på det här nu att vill du bli stark så är det volym som gäller. Folk tror ofta att om man blir stark ska man köra låga reps. Visst, absolut. Men kombinera det med många antal sets. Så totalvolymen per pass blir hög. För det har jag verkligen märkt med min träning att desto mer volym jag lägger in, desto starkare jag blir. Så vill du bli stark i någon övning eller bara generellt, lägg in mycket volym på den övningen. Verkligen pinpoint och verkligen finslipa detaljerna och tekniken, så kommer du se att dina basövning kommer flyga till taket alltså. Okej? Okay? Trust me. Okej, hörni. Så då är vi inne på dagens sista moment för träningspasset då. Det kommer vara en kombination av triceps och pull-ups då. Så vi kommer bara köra nu back-to-back 4 varv. Jag väljer att köra mina pull-ups i en maskin. För att nu är slutpasset, det känner jag ganska trött. Så vill jag inte göra några fula reps. Nu håller mig heller till att köra med lite hjälp. För att göra övningen så fint som möjligt. Som med bicep också, helt klart triceps, eller kör maskin för att göra övning så bra som möjligt. Okej, hörni, så då är vi klara för dagen. Jag körde mitt program hela passet, det kändes fett bra. Det var mark och bänk och lite accessories idag. Fett med passet, kul att grabbarna var med också. Christian körde 80 kilos hantarna gånger 4. Fucking djur alltså, fucking djur. En dag ska jag bli som Christian, jag lovar. En vacker dag. Men, mina vänner, jag vill bara tacka igen för all support. Tacka för all kärlek ni ger på kanalen. Det är fett kul att ni som följer. Och tipsa gärna era vänner om min kanal. Det kommer komma mycket dunder content framöver. Men annars vill jag säga tack för idag. Glöm inte att gilla, kommentera. Följ mig på kanalen. Och följ grabbarna också då. Så ses nästa vecka. Okej, tja!